nummer 21, deras konsultare som gör målet utan assist. Thank you.
Ledningen blir 2-1. Mål genom nummer 6, Janne Kukkonen. Assist från nummer 18, Simon Hartman. Yeah.
Vänta, det var slut. Thank you.
Apo
Thank you.
Oh!
Är det juniorerna? Du gör jättebra. Du är skickad. Fake. Hallå, vad fan är det? Hon är inte fake. Jag
Thank you.
Benvenuti, Michel! Ma ora, come? Ah, deve essere...
Assistera roll 13, Lilian Ehner. Thank you.
höger mål i 2-10-2 och jag prediterar David Olsson ska vara 51 i Segersta. Thank you.